Tänk så många gånger vi kommer till gudstjänster, eller till bibelstudier, eller till alfagrupper, eller andra liknande samlingar. Och så funderar vi på, vad ska detta ge mig? Vad ska jag få ut av att vara med på den här gudstjänsten? Vad ska predikan ge mig? Vad ska gudstjänsten ge mig? Det är lite intressant när man läser i vårt nya testamente, därför att den frågan finns egentligen inte. Frågan som istället finns, det är, på vilket sätt kan jag ge? Vad kan jag ge in i mötet med Gud? Han ger mig förstås allt jag behöver. Men vad kan jag ge? Det finns en fantastisk berättelse i Matteus andra kapitel som handlar om det här. Och den känner du så väl igen ifrån tiden kring jul. Det är berättelsen om de vise männen. Vi tror att de var tre, därför att det är tre gåvor det talas om. Men det står ju inte hur många de var. Däremot så står det att de gjorde en lång resa. Och jag tror att det är så här att Gud startade dem i god tid innan Jesus föddes, för att de skulle hinna resa och komma fram till strax efter det att han var född. Och du minns säkert att det var stjärnan som ledde dem på vägen. Men varför gav de sig iväg? Vad var deras avsikt? Tror du att de satt på kamelryggen där och guppade fram i öknen och tänkte, vad ska detta ge mig? Vad ska jag få ut av detta? Någonstans på vägen så gjorde de ett vägval. Och det var när de slutade följa stjärnan och började gå efter sitt mänskliga förstånd istället. Och då tänkte de, var hittar man en nyfödd kung någonstans? Jo, såklart, hos Herodes i Jerusalem. Och då vek de av från vägen. Och så följde de sitt mänskliga förstånd och då kom de till Herodes. Hos Herodes i slottet, där var det inte roligt. Där rådde skräck och förstämning. Men när de vise männen kom dit, då talade de om varför. Och kommer du ihåg att de säger inte, vi åker iväg för att vi ska få ut någonting av detta. Livskvalitet, glädje eller så. Nej, det var inte det de sa. Utan de sa så här, var är judarnas nyfödde kung? Och så kommer syftet med deras resa. Vi har kommit för att tillbe honom. Hörde du? De hade inte kommit för att få, de hade kommit för att ge. Vi har kommit för att tillbe honom. Och jag tror att det skulle vara underbart om något lite av de visa männens vishet kunde spilla över på oss också. När vi kommer till gudstjänster, till bibelstudier och till andra samlingar. Varför har vi kommit? Har vi kommit för att få? Eller har vi kommit för att ge? Det är faktiskt så att i Nya testamentet så finns det två sätt på vilket man kan få. Och då står det så här, den som ber den får och den som ger den får. Och nu kom de vise männen för att ge sin hyllning åt Jesus. Jag tror säkert att mötet med honom var helt livsförvandlande och att det verkligen gav dem någonting. Men det var inte själva syftet med att de kom. Ja, Herodes blev förskräckt och det var inte ett dugg roligt i Jerusalem. Hela Jerusalem blev förskräckt med honom. Och du kommer säkert ihåg att så fort de tre vise männen kom bort från Herodes, ut igen på rätt spår, följde stjärnan, då kom glädjen tillbaka. Jag tror att glädjen ofta är en indikator, ett tecken på att du och jag är på rätt väg. Då kom glädjen tillbaka. Det står i Matteus 2, vers 10. När de såg stjärnan uppfylldes de av mycket stor glädje. Och sen följer berättelsen. De gick in i huset. De fick se barnet med Maria, dess moder. Då föll de ned och tillbad. Och de tog fram sina skatter. Du kommer ihåg dem. Guld, rökelse och myrra. Och sedan då? Stannade de kvar? Trummade de kanske lite på krubbans kant och undrade vad de skulle få i gengäld? Vad skulle det ge dem att komma till krubban? Att färdas hela den långa vägen genom öknen, sand och brännande hetta och farliga djur och rövar och skorpioner och alltsammans. Vad skulle det ge dem att färdas hela den långa vägen och allt det besvär de hade haft? Ja, det verkar som att frågan inte ens finns för dem.
De tog fram sina skatter. Guld, rökelse och myrra. Och när de hade gjort det, då var de klara. De hade kommit för att tillbe honom. Och när de var klara, då återvände de, som du vet, en annan väg till sitt land. När återvände de? Jo, de återvände när, och det står uttryckligen, när de var klara med det som var deras uppdrag. Och vilket var deras uppdrag? Jo, deras uppdrag var att hylla honom. Och jag tror att de vise männen, de är en god förebild för dig och mig också när vi kommer till gudstjänsten. Vi längtar så mycket. Vi vill så gärna få. Sättet att få, det är att ge. Att ge åt Jesus av sin tillbedjan och sin kärlek. Det är den som ger som får. Och det är den som ber som får. Vi har kommit för att giva honom vår hyllning. Det är vad Kristi kyrka alltid gör vid alla gudstjänster när vi samlas i Jesu namn.